Hallå där, hallå där. Norske gutter och piker och svenska töser. Helt fantastiskt att höra er. Och det är så roligt att ni kom hit till Ramsele och vi får lyssna på er. Förstår ni vad jag säger? Nej, men visst håller ni med mig? Ja! Jag tänkte med mig en jäkla riktig applåd. Tack ska ni ha. Hälsa Norge. Ni är bäst i Norge. Ja, ni är inte ens med i EU. De undrar om de kan få det skriftligt. Om den kan det här skriver jag på.